Adam Molin, grattis till 3 poäng. Tack så mycket. Hur slutade matchen idag? Ja, nu slutade 1-0 till oss. Målskytt? Det var jag som gjorde mål. Berätta lite om prestationen idag från hela lagets håll till en början. Ja, men alltså, jag tycker att hela matchen så gör vi en bra match. Vi spelar väldigt bra. Vi kanske inte kommer till jättemånga lägen i första halvlek, men vi har ändå tålamod och vi trycker ner dem successivt. Vi har tålamod i andra så kommer lägena. Vi har 1-0. Sen blir det lite farligt en period där de trycker på, men vi står emot och är starka. Har en bra backlinje, en bra målvakt och vi kämpar oss till 3 poäng. Du gör ju målet i andra halvlek. Hur ser målet ut? Det är en hörna som Lory slår. Som går förbi, den rör alla andra och jag står på bortstolpen. Får till en vanlig träff som studsar ner backen och bort i krysset. Så vad fan ser den gå in? Har du något hemligt recept på din form? För jag tror ingen med Karslundhjärta har sett dig så här bra någonsin. Nej, jag vet inte. Jag tränar på varje dag. Så det är kul att ge resultat. Och håller dig skadefri? Ja, precis. Du, grattis till 3 poäng. Tack så mycket. Grattis till 3 poäng, Samuel. Ja, tackar. Vi vinner med 1-0 trots en halvknackig prestation. Vad har du att säga om matchen? Ja, jag håller med. Tycker väl liksom att det är kanske vår sämsta match på hemmaplan i år. Ganska uppenbart liksom att Aspudden kom hit för att kriga till sig en pinne. Då. Men vi ger ju också de möjligheterna att göra det genom att ha för mycket stress i vårt spel. För mycket avgörande. Och när vi väl kommer till chanserna så har vi inte kvalitet i det tillräckligt. Men ja, som sagt, vi vinner i matchen och det räcker med att göra ett mål. Är det någon spelare som du vill lyfta lite extra? Nej, alltså visst, målskytt är ju alltid välkommet. Liksom. Nu har ju Adam mål, jag vet inte hur många han är uppe i nu. Och kunde väl gjort 1 eller 2 till. Men annars överlag tycker jag att det är många som inte riktigt kommer upp i den standard som de brukar vara. Men samtidigt så det är inte som att vi bjuder till så mycket chanser heller, utan det är fortfarande ganska stabilt bakåt. Det enda är att vi kanske inte skapar lika mycket som vi brukar göra. Nu är det en match till innan uppehållet. Om du vill summera lite de matcherna som har varit än så länge, är du nöjd med prestationerna som har varit? Jag vill helst inte summera det som har varit än, utan det är en match kvar. När den är spelad så kan vi sätta oss ner och kolla bakåt. Nu är det fokus på den matchen. Men i det stora hela, det är klart vi är ju där vi vill vara och vi har ju gett oss själva chansen att kunna avgöra vårt eget öde, så det är kul. Bra. Du, grattis Sami. Tack så mycket.